Linn Svahn, ett starkt distanslopp av dig idag. Vad känner du själv? Ja, det var starkt. Hur kunde det gå så här bra? Revansch. Vad fick du ta revansch på? Att jag inte fick ut det jag kunde igår. Idag vill jag få det och det tyckte jag fick. Hur var gårdagskvällen för dig efter den frustrationen du visade upp efter sprinten? Nej, men den var fin. Jag käkade tacos och jag var väldigt glad över maten på hotellet. Jag hängde med laget och vi hade det kul. Så att, jag försökte lämna det. Sen var det kanske lite... Ja, fick jag väl lite meddelande och sånt där, men jag försökte släppa det. Hur var det här loppet att köra? Det var roligt. Det är väldigt roligt utfört från toppen till botten. Och där åkte jag väldigt fort idag. Så att, jag blev alltid triggad om jag var lite trött på toppen. Att nu kommer utförsbacken, då ska jag köra från dem. Och ja, det gick bra. Sen så gjorde jag ju en mycket bättre spurt idag än vad jag gjorde igår på semin. Så att, det var det enda jag tänkte på här sista. Att nu ska jag inte tabba för mig själv idag. Det var ändå viktigt att sätta den trots att det inte var några topplaceringar du fightade som. Ja, alltså jag persar ju på distans ganska rejält idag. Så jag tänkte idag ska jag fucka ut på ett annat sätt än igår. Och det lyckades med. Skönt eller? Ja, det var skönt. Det är en annan grej. Vi såg att du fick hänga med en kändis igår också. Jajamän. Berätta. Nej, men jag träffade ju på kungen där. Och så han bad inte om min autograf, men jag gav den ändå åt honom. Så att han fick min autograf där. Det finns en fin bild på det. Hur glad blev han över att få din autograf då? Nej, men han sa att han skulle rama in den. Nej, jag skojar. Nej, han tänkte nog bara, oj. Den där, hon hade slått slint på eller någonting. Hur var han då? Nej, men han var trevlig. Han, ja, det var han. Var det före eller efter den där sprinten? Nej, det var efter. Jag skulle aldrig kunna prata med någon innan sprint så där. Då var jag full fokus. Så det var efter sprinten och... jag lovade honom att vi ska leverera bättre nästa gång vi är på norsk mark. Så att det får jag jobba på här framöver. Det kommer ju en sprint i Norge om någon vecka. Så att, Det låter som att ni är lite tjenis nu. Nej, skulle jag inte vilja säga. Det skulle jag inte vilja säga. Det är nog lång tid när jag blir tjenis med kungen liksom. Du, avslutningsvis framöver här. Du har valt att inte köra U23 eller JVM. Utan sikta på sprintkuppen istället. Berätta, vad är din plan? Nej, men det är exakt så. Jag siktar på det istället för att köra U23. Så att prioriteringar. Så träningsperiod och sen all in på Drammen? Ja, nu ska jag hem och fira brorsan som fyller 17. Så att det är inte varje dag. Så jag ska käka lite tårta och sånt där. Sen ska jag damma ur allt vad jag kan inför de kommande loppen. Men det blir några lugna dagar tills dess.